Ja, det är ändå så att det kommer ändå ta allt jag säger på första. Jag ska försöka vara lite svårare. Jag ska försöka vara lite svår. Hett temperament. Balkan. Det är faktiskt bra. Aris. Ja. Okej. Okay. Alltså den som säger alltså sjukaste grejer i laget. Alltså som man slutar aldrig förvånas över hur sjuka grejer man kan säga. Vajo. Okej, okay, han... Det var inte Vajo. Okej, okay, jag har en syrra som spelar fotboll. Eller ja, vad ska man säga, hypokondriker. Om du vet vad det betyder. Ja, det vet jag. Fan, är hypokondriker i vårt lag? Han är så här, ganska vidskeplig också. Aha. Har mycket konstiga grejer för sig. Ulven. Kunde varit, men inte den här. Boja! Nej. Stensäker på att det var Ulf. Han är ena dagen ja. Bosnier, nästa dag norrman, alban och allt. Han har haft, det kanske du inte vet, men han har haft typ 5 olika nummer i Djurgården. Alltså under sin tid i Djurgården så har han haft 5 olika nummer. Men det vet jag inte, alltså... Fan, det är... Han har varit här länge. Okej. Okay. Kevin? Alltså väldigt dålig på att prata. Alltså... Svårt med ord och så här, liksom snubblar ofta på orden. Säger ofta fel ord. Säger fel ord? Fan vad sjukt den här var. Alltså dålig på att prata liksom. Mackan. Nej. Men det blir väl. Vem är det jag glömt? Okej, så här, väldigt seriös. Jätteseriös, alltså noggrann. Alltså lever liksom all in på fotbollen. Jonis? Ja. Är han lite kondriker? Ja. Nej, det visste jag inte. Men han kan har bytt prata. 5 nummer? Jag tror han har 5 nummer i jord. Ha. 16, 15, 12, 26, 28. Det här är en grej jag vill säga, men det är för enkelt. Så jag måste komma på något. Jag tror att han... Det här är verkligen en vilsen. Alltså han har ingen identitet. Då måste det vara Ulven. Ja. Hatar att sjunga. Kan vi våga? Glömmer bort vad han har gjort i speciella tillfällen. Vilsen. Ja, PK. En mini-kameleont som anpassar sig till Balkanligan, till Svenneligan, till Fiskeligan. Alltså, jag skulle vilja säga mig själv. Är det rätt? Nej, fan. Nej, men ändå, du är där också, men han är hets när han förlorar. Han blir inte glad. Älskar att höra historier. Otrolig på biptestet. Aslaka. En riktig hetsare. Älskar att trigga när han vinner. Riktigt störande moment faktiskt när han vinner. Jag skulle också vilja säga mig här alltså. Ja, men... Nej, men vad fan kan det vara? Jealous. Supermusen kallar han. Liten, tyst, men ändå när han pratar. Tyst, alltså. Men när han pratar då? Så brukar det vara vettigt. Säger inte så mycket, men ändå säger mycket. Så det kan ju inte vara chill. Nej. Elliot? Bra. Klass. Cinco. Claro.